Ska man ropa sitt namn eller ska man bara säga? Ropa svaret rakt ut här bara. Rakt ut. Okay. Vilka är jokrar i Melodifestivalen nästa år? Darin. Ja, det är det enda vi vill. Ja, det stämmer. Jag tror att... Ja, det var det såklart. Malena Ernman, hon vann ju här senast. Vem kom tvåa? Carolina av Ugglas. Kom inte du tvåa? Nej, jag kom fyra. Det stämmer. Snälla. Men du kom... Du vann i juryn eller något sånt där? Jag vann juryn. Ja. Här är en svår en kanske. Vem av upphovsmännen är den som har haft med flest bidrag genom åren? Didde heter han så. Pling Forsman, Bobby Ljunggren. Pling är det ju, Ingla Pling. Vad heter han, Anna? Didde. Ja, vad svårt att säga. Vad fel alltså. Okay. I vilket land kommer Eurovision hållas? I Norge? Ja! Det är för osannolikt. Det borde vi. Ja, står det här nu egentligen? Jag tror det är ganska lika 2-2. Vi säger att nästa är avgörande då. Ja. Vilken är den enda artist som har vunnit Eurovision mer än en gång? Johnny Logan. Ja. Var det? Det var ju. Kunde du det med oss? Nej, det kunde jag faktiskt inte. Kan det också ha att göra med att första gången han vann var ju faktiskt 1980? Ja, då var inte jag född. Men det behöver vi inte ta upp här hur gammalt jag är. Här får vi in också den tredje programledaren utav er, nämligen Dolph Lundgren. Ni får tränga ihop er lite grann, tror jag. Okej. Ni får vatten serverat. Du pratar väldigt bra. Jag trodde du skulle bryta med. Var du, men tack att du säger, för jag tänkte också det, att du skulle prata lite mer så här liksom. Ja, det är kul att vara hemma alltså, det här lilla landet. Nej. Jag ska inte säga det, då kommer vi ut och så är det kört. Jag får sparken ända innan man börjar. Men du kommer inte vara med hela tiden. Har du lite filmuppdrag emellan, eller? Ja, jag har några grejer att jobba på emellan där. Så jag kommer att vara med då i början. Och sen kommer jag vara med, var närvarande som du sa här på vissa olika sätt. Under mellanperioden så kommer jag tillbaka på slutet. Men hur kommer det att vara programledare här jämfört med att vara skådis annars? Ja, det är annorlunda. Det är ju programledare, det är lite mera... Det är lite mera, det är som att göra teater lite mer. Alltså, du är på scen och det är folk där, du får en energi och det är en helt annan kick. När du jobbar som skådespelare i film, då står ju folk och äter donuts där bak och halvsover liksom bakom kameran. Det är ingen som bryr sig. Det är först 1 år senare som man får se resultatet. Ja, det blir kul att se i alla fall i början av nästa år. Lycka till allihopa då. Tack så hemskt mycket. Tack.